hej på alla bloggläsare! Då var det dags för ett videoinlägg igen och idag tänkte jag köra en hiss och diss. Jag kommer dissa och hissa tre saker. Så vi kör väl igång! Det första jag ska dissa är skor från Din Sko. Och jag vet inte riktigt hur de tänker när de beställer hem skorna, men obviously not special. Och det är nog så här att jag köpte dessa skor som är skitsnygga. Men som ni också kan se så lutar de ner väldigt mycket. Grejen är, jag är en high heels runner, så jag kan springa och jag använder high heels every day, mer eller mindre. Och jag vet om hur viktig platån är. De här är 12 cm, den platån är 2. Det går inte, för att platån måste vara 7 cm för att det ska vara, eller om platån är 12 så måste den vara 5 cm hög, vilket den inte är. Och det innebär att det ligger all tyngd på fötterna, så att det går knappt att gå i nästan. Så ska man köpa skor så får man kosta på sig bra skor från till exempel Bubble Room eller Nelly, och de bör helst inte gå under 500. Och de här är på rea och betalade 199, så jag fick väl inte vad jag fick. Detta är en locktång från Rapunzel of Sweden som ska ge dig Hollywood Curls. Jag vet inte riktigt om jag använder den fel, men jag tycker verkligen inte den är vidare bra. Den kan man nås upp till 230 grader tror jag det är. Och som ni ser så kan man ju öppna här. Jag vet inte om ni ser, men jag har rullat upp den. Och den ligger på runt 209 och sådär. Jag är inte helt säker, och jag har inte bloggat om den för jag tycker inte den är... Det är bra. Alltså det är bra om man vill ha liksom soft locks, men oftast vill man ha till exempel något sånt här när man går ut. Och jag skulle inte rekommendera denna plattång, locktången till en utgång. Sorry. Till nästa plagg. Då är det en klänning som jag köpte från Cassels. Jag vet inte riktigt vad jag tänkte med. Obviously not special. Eller ingenting rättare sagt. Och detta är klänningen jag hade mitt första år som transgender child. Jag skulle inte vilja ta på den idag, för att det ser faktiskt ut som en mormorklänning. Sorry, men it is. Och Cassels i sig, de har bra kläder, men I maybe lost my brain. Då går vi över till lite roligare, nämligen att hissa. Och detta är en pälsväst från, jag kommer inte riktigt ihåg, men jag vet när jag kostar runt 1,5–1,6. Det är en äkta pälsväst, den är gjord på kanin och murmel. Jag tror det är 25% murmeldjur och 75% kanin. Så att den är riktigt snygg och man kan matcha den ihop till jackor eller kanske någon längre armad tröja. Enda nackdelen är att den fäller som jag vet inte vad, men den är riktigt snygg och ja, man kan matcha den till riktigt bra saker. Så oavsett om det är vinter eller om det är sommar eller höst eller så. Så den är verkligen liksom, den är guld värd. Då går jag över till skor igen. Och detta är 2 av 5 av mina Jeffrey Campbells. Jag säger det. Det finns inga skor i världen som kan ersätta Jeffrey Campbells. Vissa avskyr deras design, hur de ser ut, därefter. Och ja, de kostar en hel del. Båda de här skorna är precis, ja, de är samma sort. Bara det här är utgångsskor och det här är vardagsskor. De har fick jag hemskickade och de har jag köpt på DNA här i Skövde. Och de är verkligen guld värda. Alltså, jag vet att många tjejer köper skor från kanske typ billiga på Din Sko till exempel, eller Min Sko eller vad det nu kan heta. Och vill man ha bra, schysst utgångsskor och behålla fötterna dagen därpå, så tyvärr, man får kosta på sig ett par skor från Jeffrey Campbells, för att dina fötter kommer tacka dig och du slipper gå som Kvasimodo hem från krogen. Det är ganska mycket värt, tycker jag. Då kör vi sista hissen, och det är nämligen Guccis jacka. Alltså, jag vet att många av er bloggläsare tycker att man inte ska ha kläder på djur, men den är ju helt fabulous. Den är pink och I love it. Sen tycker jag om den här lilla pälsdetaljen. Det är fuskpäls, det känner jag, för att det känns lite mer disgusting, tycker jag, för det är en massa sådana konstiga kemikalier för att skulle kunna hålla pälsen och sådär. Men i övrigt är den skitsnygg. Det är en liten dunjacka i rosa. Och hon tycker faktiskt den är, hon misslår, så tycker hon om den. Och hon har inga problem att röra sig i den, hon har inga problem att springa. Och det tycker jag är bland det viktigaste när man köper hundkläder. Så detta är mitt favoritköp i Gucci.
Då hoppas jag att ni var nöjda med detta videonägget. Och som ni kan se så är mitt hår inte purple red in my head anymore. Thanks God for that. Jag tror faktiskt att jag kommer stanna så här och sen kommer det bli skitsnyggt i nyår. Och jag beställde en klänning som blir helt fabulous. Och jag har en konstig känsla att jag kommer trivas och stanna kvar this way. Så med detta sagt så hoppas jag att ni får en jättebra dag. Och så får ni ta hand om varandra. Puss puss!